Hej mamma. Jag har fått lite resfeber. Därför ligger mina kalsonger på banvallen någonstans mellan Katrineholm och Hallsberg. Men trots det tror jag kommer bli en bra sommar. Eller förresten, det här ska bli den bästa sommaren i mitt liv. För jag har fått veta att min sommarpappa är en lekfull person som tycker väldigt mycket om barn. Och det känns skönt. Min uppgift är inte att jag ska se till att ni har det så skojigt som möjligt inte när ni är här. Utan jag ska se till att när ni lämnar Molkom så ska ni göra det som dugliga och ansvarstagande ynglingar. Det blir bra det. Jag hoppas på två saker den här sommaren, mamma. Det ena är att Sverige vinner fotbolls-VM. Det andra är att jag får bo kvar hos min sommarpappa året om. Mina fosterföräldrar verkar inte speciellt intresserade av mig. Och inte av fotboll heller för den delen. Puss och kram, din son Mårten. Är du som är Mårten? Ja. Jag tyckte vi sa att vi skulle ses på parkeringsplatsen, ja. Det är jag som är Yngve Johansson. Vad är väl det där Annika då? Jag vet inte. Då tar vi reda på det då. Är det du som är Annika? Ja. Ja, du har tydligen också glömt att vi skulle ses på parkeringsplatsen. Varsågod och hälsa på varandra nu. Mårten, du bockar ordentligt och Annika, du niger. Så, och så tar ni varandra i hand. Får ni bekantare med varandra sen efter maten? Jag har inte tid att vara någon lekledare, inte. Jag har ett arbete att sköta. Så, varsågoda, klipp på. Så. Det här är ju mycket märkligt. Jag har sett negrer i flera dagar i rad här nu. Man börjar undra om det är samma neger. Varsågod, klipp på här. Så. Hopp, hopp. Ursäkta, ska farbror Johansson titta på semifinalen ikväll? Så vad är det för semifinal? Va? Sverige-Tyskland i fotbolls-VM. Matchen går på tv. TV? Nej, det finns inga tv-apparater här inte. Här lyssnar folk på radio om det är någonting viktigt. Det duger gott åt vanligt folk till. I Uppsala är massor med vanligt folk som har tv-apparater. Pass på här, för nu kommer gruppen här. Ja, det där var på skojigt. Passa på att vara glada nu, för man vet aldrig när det blir roligt nästa gång. Nu gör vi det här en gång till. Sen tänka på att jag gör det bara för er skull, för jag tycker inte själv att det är dugg roligt. Nej, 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 nej. Inget sånt där trams inte. Hörrni, ligg inte, håll inte på och kläng på varann här inte. Jag sa ju åter att ni inte har kommit hit för att ni ska skoja. Känner ni vad gott det luktar här? Jag har lagat till min paradrätt här idag bara för er skull. Så ni ska känna er välkomna. Du vet att han tjänar pengar på att folk dör, va? Nej. Han har kistorna i uthuset, tror jag. Det ser vi gå in när han har somnat. Har du sett någon som är död? Ja. Jag med. Det var inget märkvärdigt.
Nej. Så idag blir det något alldeles extra. Det blir bruna bönor med fläsk. Sen vill jag också att ni ska veta att när vi äter här i huset så är det bara jag som får prata. Ni behöver inte hålla på med några tack snälla farbror Johansson eller... Det var väldigt gott farbror Johansson eller så, utan... Varsågoda. Mårten, gå och öppna du. Och så hälsar du ett lite irriterat tonläge nu att vi sitter och äter här. Så folk begriper att de inte kan komma och störa precis hur som helst. Inte. Sluta och lek med fläsk. Ja, är det någon som har avlidit? Va? Har du glömt att ta ner flaggan nu? Klockan är över 6. Ja. Det... God dag, barn. Erik Olsson heter jag och jag kommer från barnavårdsnämnden här i Molkom. Gick resan bra? Har du pratat med deras fosterföräldrar, Yngve? Ja, det är så att Annika här, hon är ju tydligen lite svag i skolan och har lite svårt att passa tider och lite svårt att hjälpa till där hemma. Så... Vill du ha fläsk? Ja, det är trestjärnigt sidfläsk. Men det där ska vi naturligtvis råda bot på, om du bara följer 3 enkla regler när du är här. Först och främst så duscha aldrig längre än 2 minuter. Och för det andra så duscha aldrig varmt, utan man duschar inte för att det är skönt, man duschar för att man ska bli ren. Jo, och Mårten här, han drömmer sig tydligen bort i äventyrsböcker och annat trams. Så när det nu finns en verklighet som är duger gott, som åt oss andra. Om jag får höra det allra minsta om vanskötsel eller andra konstigheter så skickar jag hem dem direkt. Det får inte bli som med förra årets sommarbarn. Absolut inte. Ja, det var ett misstag. Det ska absolut inte upprepas. Jag var alldeles för snäll då. Ja, just det. Ja, nu se till att äta upp maten, ungar. Och försök att se lite tacksamma ut också. Sätt fart. Sängen är min. Vad är dina riktiga föräldrar då? Ja, min mamma dog i tuberkulos när jag var 8 år. Och pappa har aldrig träffat. Det var väl inget. Min pappa sköt sig. Och min mamma söp ihjäl sig. Så kan ni läsa till 9. Klockan 9 ska det vara släckt och tyst. Mårten, det blir inga äventyrsböcker här inte. Ska det läsas någonting så får det bli det där. Sen är det väckning i morgonbitti 6. 6? Ja. Men vi är i sommarlov. Ja, lilla vän, det spelar ingen roll vad det är för årstid eller om ni har sommarlov eller inte. Vanligt folk går upp i tid och gör rätt för sig. Ja, det är bara märkvärdiga människor som ligger och drar sig på morgnarna. Godnatt. Hjärtligt välkommen till Audiofons danskurs, lektion 3, sydamerikanska rytmer. Tango. Slå upp sidan 11 i instruktionshäftet och lägg ut stegschablonerna enligt skissen. Och glöm inte tangons förutsättningar, stil, stolthet och passion. Lycka till! 1, 2, 1, 2. Och mjuk i knäna, fokusera din partner. Så ja. 1, 2. Hej mamma. Min sommarpappa visar sig vara en ytterst obehaglig person. Men jag har i alla fall bättre än dig som är död. Min rumskamrat Annika är som en diskuskastare. Du vet, en sån där som står ensam i en bur och kastar metallskivor omkring sig. Jag är nog mer en lagspelare. Som i fotboll. Där samarbetar man. Både när det går bra och när det går dåligt. Man till och med duschar tillsammans.
Så är det inte utanför lagsportens värld. Där får man klara sig själv. Puss och kram, din son Mårten. Mårten, sover du? Lite. Kan vi inte göra det här imorgon istället? Är du rädd eller? Nej, jag är inte rädd. Det är bara det att... Jag gillar inte att vara olydig bara. Du, så här är det. Folk som tycker om att bestämma över andra gillar inte olydiga människor. Vet du varför? Nej, det har jag inte tänkt på. Därför olydiga människor är svåra att bestämma över. Vill du verkligen vara lydig, Mårten? Vågar du? Kommer med här. Mamma! Förlåt. Det här ska jag inte göra om. Jag lovar. Säg inte för mycket, du. En vacker dag så kommer du själv att ligga i en sån där och då är det på riktigt. Men det är kanske svårt att begripa det när man bara 11 år och tror att livet är något jävla nöjesfält. Sluta och kläng på honom. Ser du inte att han är ledsen? Gå på läger istället. Du håller på att ställa till jävelskap med internetten. Gå på läger, säger jag. Ursäkta. Ja, vad är det nu då? Jag tror vi har försovit oss. Jaha, det var inte bra. Vad är klockan då? 10. Och vi är jättehungriga. Ja, vad fan. Flaggan ska ju hissas 8. Jag brukar alltid vakna när mora klockan slår 6. Det här var inte likt mig. Ni kanske börjar bli gammal. Hör du, det här kan vi nog ta och kompensera på något sätt. Får vi gå upp 4 imorgon istället då? Blir det bra det? Ja, det blir bra. Alltså, det tycker du blir bra. Då går vi upp 3 istället då. Gå och gör kaffe med nu. Jaha, vad ska ni bli när ni blir stora då? Har ni funderat på det? Jag ska bli hora, ja. Hora? Ja, då får man ju betalt för att kramas. Jaha, vem har sagt det? Min fosterpappa. Och dessutom behövs det inga speciella betyg. Men det är flott ändå. Ja, du Annika, det är nog så att man inte bara kramas i det yrket inte. Vad gör man då? Ja, Man kan väl säga att det försiggår en del kramande i det yrket, det kan man visst säga det, men jag tycker nog att du ska sikta på att bli någonting annat, ja. Och jag ska i alla fall bli jurist, för det kan inte vem som helst bli. Oh, herregud, varför måste ni vara så förbannat märkvärdiga? Vad är det för fel på ett vanligt arbete? När jag var ung då fick man minst inte bara välja, inte. Då fick man ta det arbete som behövde göras. Jag ska inte ha så höga anspråk, inte. Då blir ni bara besvikna. Och så runda, mjuka, fina rörelser. Så jag ökar. Nej.
Inget trams här nu, inte Mårten. Om du inte gör bålrullingarna på rätt sätt så kommer du att stanna i växten. Kanske det blir ännu mindre. Nu titta på Annika nu, hon gör rätt. Har Fabri Johansson en morgontidning? Nej. Jag skulle vilja veta hur det gick i matchen igår. Ja, händer det något viktigt så får man reda på det ändå. Ja, jag skulle vilja diskutera en sak. Ja, visst. Fast inte där inne. Nej, det är inga problem, Sven. Gå och gör kaffe, ungar. Vill Sven ha kaffe? Ja, sluta fjäska. Det finns ju ingen annan att gå till när det gäller sånt här skit. Förlåt mig. Först är det budgetklassen. Det är ju kanske inte så mycket att tänka på. Det är en vanlig enkel fyrkantig treloda bara och inga som helst krusiduller. Det är ju billigt kanske, men inte speciellt värdigt. Nej, det ska inte vara någon fattigmansbegravning. Ja, sen har vi då ekonomiklassen. Det är ju kanske det vanligaste alternativet. Det är stilfullt utan att vara det minsta skrytsamt. Vem är det som har framlidit? Ja, vad kostar den där? Ja, just den där kostar 859. Men då ingår svepning och en stor bukett liljor. Ja, om jag bokar i förväg och betalar mig samma, då får jag rabatt naturligtvis. Pratar vi nu om en person som ännu inte är avliden? Ja, det stämmer. När beräknas personen i fråga framlida? Snart. Ja, jag kan inte göra så mycket på priset tyvärr, Sven. Jag kan möjligen gå ner till 850. Det är bara 9 kronor. Ja, jag måste få fråga, vem är det som vi pratar om? Ja, den där tar jag. Ja, men vem? Snälla Sven, det är väl inte... Vi har ju för fan gått i samma skola. 9 kronor. Vad glor ni på? Jag kan väl inte röra att hans fru kom hit på kvällarna ibland för att få lite vettigt sällskap. Den där Sven, han tål aldrig när det går bra för andra, inte. Det ska aldrig bli långsinta unga, det blir man bara sjuk av. Hej mamma. Alla i Sverige vet hur det gick i fotbollen mot Tyskland, utom jag. Jag har känt så här en gång tidigare. Det var när vi spelade mot AIK och jag råkade bli skjutsad till fel idrottsplats. Det var ensamt. Det var bara jag och en trestegshoppare från Härjedalen där. Fast ensammast av allt måste ändå vara att ligga i en kista. Jag vet hur det känns nu. För Annikas skull provlog jag en kista ur budgetklassen. Man måste ju ställa upp för laget. Puss och kram. Din son Mårten. Ja, god dag Anna. Det är Yngve. Målkoms Yngve. Ja. Ja, nej, jag tänkte att jag var tvungen att ringa och berätta att... Men du... Sven, din man, var här. Ja, när han beställde en kista till sig själv. Ja, men du får inte göra så här. Du skulle inte ringa hit mer. Jo, jag vet det, men jag... Mm. Jag tänkte att Harald saknar ju säkert sin mor och... Ja, jag saknar dig också. Väldigt mycket, jag... Ja, nej, men jag kan titta på det här. Jag har inte tid att prata mer. Adjö. Mårten, kom och hjälp till här. Jag kan hjälpa till. Så. Ja, normalt så är väl det här inget kvinnor att göra, men du har inte blommat ut än så vi får beteckna dig som någon slags mellanting då. Håll i dörren där. Mårten, kom hit och hjälp till här nu. Det är ingenting farligt, den är tom. Jag ska bara hämta en klient på lasarettet. Kom och hjälp till här. Sätt lite fart. Förresten är det så här att du ska inte vara rädd för döda människor. Inte. Det är de levande du ska akta dig för. De är oberäkneliga de. Vem har dött då? Lyssna här nu. Människor dör inte. De avlider eller är framlidna. Djur däremot, de dör. Och växter vissnar. Man säger väl till exempel inte att ett äpple har avlidit, eller hur?
Vi ruttnar och så vidare. Det är det som är den stora skillnaden med oss vuxna och allt annat liv här på jorden. Så! Nu måste vi iväg till fröken Svanström. Jag har inte tid att stå här och svara på massa konstiga frågor. Så! Hoppa, hoppa! Nej, inte fram inte. Där sitter liljorna. Så! Akta! Jävlar. Oh, I'm sorry. Ja, hur gick det här då? I'm sorry, I didn't see you. I come from there, I'm in a hurry. I didn't see you. I am very sorry. Vad säger han? Ja, vad han försöker säga här är att han är från Afrika. Ja, det här var väl skoj för er ungar. Nu fick ni se en neger, det har ni väl aldrig gjort förut, va? Då är visst det på bio. Ja, men det är väl inte riktigt samma sak. Den här negern är ju på riktigt. Passa på att titta här nu. Yeah, can I go with you in the car? It's broken. The bicycle. Vad sa han? Ja, han sa att han är väldigt ångerfull att han körde ut här mitt framför bilen och att han tar på sig hela skulden för det. Vi måste åka vidare. Nej, vänta. Han sa att hans cykel har gått sönder och så vill han gärna åka med oss i bilen. Så du kan engelska, du? Ja. Jaha, jasså det. Det säger du. Jaha. Sa han allt det där på så där kort tid? Ja. Fråga vad han heter och vad han gör här i Sverige. What do you do in Sweden? And name? Well, I'm Jack. And I play piano at hotels. Ja, vad säger han? Ja, han sa att han spelar piano på olika hotell. Och att han heter Jack. Ja, det där förstod jag. Men vad jobbar han med då? Va? What do you work with? I play piano at hotels. I told you. I travel around different hotel and I play piano. Can you take me to the hotel? Ja, han säger att han jobbar med pianospelning. Och så tror jag han vill ha skjuts till hotellet också. Ja, det kan vi ordna. Fråga var han kommer ifrån. Where do you come from? From Malmö. I play there 2 months. Han säger att han kommer från Malmö. Malmö? Yes! Så, nu kliver vi ut här. Nu har klockan hunnit ringa iväg. Varsågod och hopp ur. Så. Är de 2? Jag trodde det bara var en. Ja, det är tydligen så här att Annika är lite svag i huvudet och Mårten är lite klen och feg. Så, men han är kvick i huvudet, så jag tänkte att det kanske vore bra om de fick vara med på lektionerna båda 2 så att det blir lite rättvist. De har ju till exempel fått varsin potta. Ja. Och vad heter då Gustav Vasas första son? Nej, inte du, Mårten. Annika. Är du inte alls intresserad av kungahuset? Och det som är så viktigt. Jag kan faktiskt flera 100 otroliga historier från verkliga livet. Det är också lite viktigt. Ja, det är naturligtvis sant, men om du ska klara av höstterminen så får du försöka följa med här. Jag försöker, men jag glömmer allt hela tiden. Nej, men du måste koncentrera dig, Annika. Mina fosterföräldrar säger att jag inte har något läshuvud. Ja, men för en del tar det lite mer tid bara. Ja. Och vi har ju massor av tid på oss. Vi har ju hela sommarlovet. Kungahuset, det är viktiga saker. Kommer du ha mycket glädje av när du blir äldre. Nej, nu tar vi och sjunger lite, tror jag.
Hur trivs ni hos Yngve Johansson då? Bra. Ja, han verkar handlingskraftig tycker jag. Öppna ditt fönster, släpp in lite sol. Glömde snö som föll i fjol. Tänk på rosor och viol. Lätta ditt sinne och ta livet glatt. Så får du se hur lyckan fann. Låt dig sorg och bekymmer få trycka dig. Ni bor hos gubben Johansson, va? Ja. Ja, då ni är efterblivna. Det är alla som bor hos honom på sommaren. Det är vi inte alls det. Jo, det ni visste, det ser man ju på er. Du, Mårten ska bli jurist, det kan inte vem som helst bli. Speciellt inte efterblivna som du. Du har en jävla tur. Jag slår inte sån utan snopp. Vad gör du? Kom igen! Mara! Får jag se, Mårten, hur gick det? Rör du mina barn en gång till, Harald, så slår jag ihjäl dig! Pass på här nu, Mårten. Nu kommer guppet snart. Det blir väl skojigt, va? Så. Nej, nej. Guppe duger inte längre. Det är bortskämda, det var ni är. Sverige vann förresten. Är det sant? I final på söndag mot Brasilien. Kan du få lyssna på min radio om du vill? Om det duger. Ja, visst. Jag hoppas ni inte sa någonting till fröken Svanström om det där som hände med kistan i natt. Nej, absolut inte. Nej, det är bra det. Jag har ju ett rykte att tänka på. Jag är ganska aktad här i byn, förstår ni. Omtyckt alltså. Ja, fröken Svanström tycker väldigt mycket om er. Så? Ja, hon sa att ni var snygg och handlingskraftig. Ja, ja. Men jag är inte så intresserad av sånt. Det där får du göra om. Så inget svar. Du, varför ljög du för? Vadå? Fröken Svanström sa inte alls att han var snygg. Hon sa bara att han var handlingskraftig. Det spelar väl ingen roll? Ja, men du ljög ju. Du, om man ska komma någonstans i livet så måste man ljuga. Jag sitter ner och viskar om då. I det här huset ska vi inte ha några hemligheter för varandra inte. Kom nu så äter vi här. Så vi kan göra kväll här någon gång. Sen ska jag ta och ringa till Sven, Haralds pappa, och säga några sanningens ord. För mig och mina barn behandlar man inte hur som helst inte. Och sen tänk på till nästa gång att svenska flaggan, den lägger vi inte på golvet inte i fortsättningen. Kom igen. Får vi bygga lådbil? Nej, absolut inte. Men med tanke på det fröken Svanström hade sagt om att jag anses som handlingskraftig här i bygden, så tänkte jag att jag kunde passa på att berätta lite om mig själv. Ni måste ju vara oerhört nyfikna på vad jag är för en. Eller hur? Jo, visst. Jag anses ju som en något central gestalt här i byn. Eftersom hit kommer ju alla förr eller senare. Och jag har ju hittills inte stött på någon som har varit missnöjd. Jo, men de är döda när de kommer hit. Eller hur? Ja, två saker, Mårten. Vad har jag sagt om att prata under middagarna? Och vad heter det när man slutar leva? Du ska ge fan i att hota min son. Ja, men Sven, jag kan vad du gör med dina efterblivna slavarbetare, det är jag fullständigt fan i. Men du ska inte
hota min son, begriper du det? Nej, men snälla Sven, då kan ju inte Harald gå och slå mina sommarbarn. Ja, Harald, har du slagit de här två? Nej, just det. Jag har talat med Erik Olsson på barnavårdsnämnden om vad du sysslar med. Och han lät mycket bekymrad. Jag kom tillbaka. Jag har ju sagt åt er att ni ska ge fan i och bråka med de andra ungarna. Men det var ju Harald som slog mig. Ni såg ju det själv. Jag har inget tjafs här nu. Det är så att alla får ta lite skit ibland. Så är det här i livet för vanligt folk. Så nu bara vet hur mycket stryk jag fick när jag var barn. Ja, titta på mig. Inte har jag tagit någon skada av det inte. Ja, men det var ju han som började. Inget tjafs säger. Gå upp med på rummet. Ge iväg, jag orkar inte se er. Jag tycker faktiskt du är orättvist. Men livet är förbannat orättvist. Det är lika bra ni lär er det från början. Sen ska det en annan sak vi ska göra jävligt klart för oss här också. Det är att ni barn ska komma hit. Pengar och ställer till jävelskap, det är vad ni gör det. Och det tycker jag är förbannat otacksamt på mig som sköter om er. Försöker lära er någonting av livet här. Men vill ni inte lära er något så far åt helvete då! Där kommer ni ändå hamna, om ni beter er som ni gör. Undrar hur mycket pengar han får för oss här? Jag tror inte bara han gör för pengarna. Jag tror han älskar att plåga barn. Ska vi rymma? Nej. Jag vill ringa hem till mamma, ja. Du har ju ingen mamma. Har inte du fattat det? Jo, men ändå. Välkommen till Audiofons danskurs, lektion 4, officersvalsen. Slå upp sidan 12 i instruktionshäftet och lägg ut stegschablonerna enligt skissen. Och glöm nu inte officersvalsens hörnstenar, elegans, finess och värdighet. När ni har bjudit upp er danspartner så för ni henne mot dansgolvet i lätt armkrok. Kvinnan vill gärna ledsagas genom valsen av en handfast kar, så kom ihåg att det är ni som för i dansen. Så ja. De här böckerna kan förändra folks liv. Ska jag visa? Ja. Vad gör du? Blås i burken snabbt. Nu har vi två kärleksburkar och en hatburk. Aha. Ja, blåser man i burken när man är på ett visst humör och stänger locket, så bevaras känslan i burken. Nej, det tror jag inte på. Lägger man burken i någons ficka så smittar det. Varsågod. Vad gör vi med hatburken då? Ska ni ta väg? Vi tänkte se oss omkring lite bara. Det är alldeles kolsvart ut. Vet Johansson om det? Ja, det var han som sa åt oss att gå ut. Hoppa in. In med. Vi ska tillbaka till Johansson. Vi hatar honom. Visst hatar ni Johansson? Ja, det är en dum jävel. Ta en andra saker. Han anställde min fru för att snygga till de döda. Och till slut så fick han henne att lämna mig. Men hade hon ingen egen vilja, den fru? Försvinn! Försvinn! Mårten, jag la hatboken i hans ficka. Aha. Så han kommer dö en plågsam död nu.
det känns väl bra. Passa in på dig. Ursäkta. Ska ni till Stockholm eller till Uppsala efter maten här? Nej, hur så? Nej, inget speciellt. Vi bara undrar. Ursäkta. Mm. Hur visste ni att jag fyller år? Jag fyller år då. Ska ni inte säga grattis? Säg grattis det till fröken. Ja, 11, det var en bra ålder det. Jag ska tala om för er att jag tycker inte om att små tattarungar som ni springer och tigger här vid borden. Har ni förstått det? Stopp, they are friends to me. Huh? They are friends to me and I want to order 2 lemonades and a beer for the children. Beer? Oh, come on, I was just joking. Nej, du, nu tycker jag nog att fröken Svanström ska gå hem. Hon har fått nog. Ja, ja. Fröken Svanström, jag tror att det räcker. Så. Ska hon hem och bli elak mot sina barn? Hur vet du det? Hon blir sån och sprit. Men hon kanske inte har några barn. Hon kanske har hund. Stackars den. What is that? Well, that's my girlfriend in France, Estelle. Vad sa han? Ja, han sa att det där är namnet på hans fästmö. Fråga om det gör ont att tatuera sig. Is it hurting? Oh yes. I miss her very much. Ja, det gjorde lite ont, sa han. She your girlfriend? Men vad sa han då? Han frågade bara om lemonade och kol. Yes! Hej mamma. Annika och jag har ställt in rymningen. Eftersom vi har kommit på vad det är för fel på Johansson. Vi måste hjälpa honom. Han är ingen fru. Därför skäller han på oss istället. Och vi tror att vi har hittat en perfekt tant till honom. Han som är så noga med regler skulle säkert passa väldigt bra ihop med en skolfröken. Puss och kram, din son Mårten. God morgon, ursäkta mig. Ligger ni och sover? Nej. Men sa inte vi 11:00? Jo, vad är klockan? Ja, 11:00. Annars så skulle jag väl inte vara här. Ett ögonblick, fru Ljungberg, så kommer jag alldeles strax. Hörrni, nu får ni vakna här. Vi har försovit oss. Ni får skynda på med kläderna och så spring ner och gör kaffe. Jag har en kund här. Snälla fru Ljungberg, förlåt mig. Det är hemskt pinsamt. Jag ber om ursäkt. Den här ska jag naturligtvis gå och sitta i. Jag är ledsen, men det är tyvärr så att sommarbarnen har slarvat med reparationen här. Men jag lovar att jag ska lugga dem ordentligt sen. Då
tog mig en påse karameller. Ja, tack. Vad gott. Till barnen alltså? Ja, naturligtvis. Jag vill att fru Ljungberg ska veta att jag uppskattar er man hemskt mycket när han var i livet. Han var alltid välklädd och ett mycket stort föredöme för hela bygden här. Det här är inte min man. Nej, förlåt. Det är fiskhandlaren. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Förlåt mig. Jag mår inte riktigt bra idag. Nej, inte jag heller. Jag är hemskt ledsen för det här, fru Ljungberg. Jag har inte riktigt hunnit med. Jag hoppas att vi begraver min man och inte någon annan imorgon. Naturligtvis, fru Ljungberg. Snälla fru Ljungberg, det här var hemskt larmigt. Ja. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Jag lovar att jag ska dra av några 10 på priset. Det kommer inte upprepas. Nej, det hoppas jag. Min man kommer knappast att dö flera gånger. Skulle hon inte ha kaffe? Nu har ni ställt till det så att jag har blivit av med en kund här, bara för att ni inte har lagat hammocken ordentligt. Ja, men hur fan tror ni att någon vill vara framliden här hos mig i fortsättningen? Förlåt. Ja, vänta, Mårten. Vänta, det... Ja, förlåt, men det var inte bara ert fel, utan det... Jag har varit snäll och köpt lite karameller åt det här. Farbror kär i Haralds mamma? Nej. Nej, det var jag inte. Vi var väldigt goda vänner bara. Sånt räcker. Men det där är väl ingenting ni har med att göra. Privata saker behåller man för sig själv. Har farbror aldrig haft någon fru? Själv, vad fan! Den här, unge mannen här, han hade hur mycket fruntimmer som helst han. Men det är ingenting man går omkring och skrävlar om inte. Det är jag där på bilden. Sen är det ju så här med fruntimmer att det börjar ju alltid så bra. Men sen när de väl kommer en för nära in på livet, då ska de alltid göra om en. Då är det ingenting som duger längre inte. Då ska alla rutiner ändras. Om det väl fungerar med någon så dyker det alltid upp någon annan som ska göra anspråk på henne. Så det där kan lika gärna kvitta tycker jag. Men... Var är Haralds mamma nu då? Hon stod inte ut längre så hon flyttade till Stockholm. Men det var inte mitt fel och det är det för övrigt väldigt sällan. Det är... Sven hotar mig att slå ihjäl henne så... Det kan lika gärna kvitta. Jag klarar mig så bra själv. Ja, så att det är den där stackars Harald som är den stora förloraren. Men såna där idioter som Sven, det stöter man på några under ett liv. Men det är ingenting jag bryr mig om nu inte. Förr eller senare så kommer de ju till mig ändå. Och då är det jag som bestämmer. Kom nu. Då sätter vi. Vad glor ni på? Får inte kamma sig? Jo. Ja, då så. Goddag. Goddag. Hur står det till? Jo, tackar som frågar. Det är ju en härlig dag idag, fröken Svanström. Ja, men det skulle visst bli oska. Adjö då. Jaså, ja. Det är ju härligt med sommar. Det är 8x8=64, Annika. Ska vi ta åttans tabell igen? Vad är 2x8? Det luktar sprit. Har ni barn? Nej, det har jag inte. 2x8=16. 3x8. Nej, nu tror jag vi tar och sjunger lite. Eller förresten, jag tror vi slutar för idag. Jag har fått lite migrän, förstår ni. Grattis på födelsedagen efterskott, förresten. Tack. Visste ni att jag fyllde år? Jag har sagt det. Ja.
Ja, Johansson tycker ni är väldigt snygg. Och snäll. Ja, vi fick inte berätta det här, men de funderar på att bjuda ut er till stadshotellet. Men se inte att vi har sagt det. Fröken Svanström berättade en hemlighet för oss idag. Så. Fast vi fick inte berätta det. För det var privat. Ja, men nu är det ju så att jag är en förmyndare. Och då är det inte bra om ni har några hemligheter för mig. Ruckar vi på den principen så kommer hela verksamheten här att falla ihop som ett korthus. Så varsågoda och berätta nu. Hon sa att hon hade en hemlig dröm. Jaså, vad var det då? Ni bjuder henne på middag på stadshotellet. Så. Ja, nej, hörni, nu får ni sätta lite fart här. Nu gör ni klart hammocken och så gör vi ordentligt den här gången. Ja, god kväll, fröken Svanström. Det här är Yngve Johansson. Jaha, god kväll. Ja, då vet ni. Ja. Ja. Jo, det är så att jag har lite problem med barnen här. Jag undrar om vi... Om du skulle kunna gå och träffas och diskutera det möjligen. Ja, jo. Ja, vad bra. Ikväll? Ja. Mm, på stadshotellet. Ja. Går det bra det så skulle jag kunna bjuda på middag. Trevligt. Ja, jag menar, äta ska man göra ändå, så att då kan vi ju slå två flugor i en smäll. Ja, ni får klara er själva ikväll. Det finns smörgåsar i kylen. Jag måste iväg på ett viktigt möte, det. Mycket viktigt. Vi kan ta den här, den är ändå trasig. Ja, det här var ju oväntat. Ja. Här har inte jag varit på många år. Det var... Senast var efter mammas begravning faktiskt. Ja, efter begravningen då så blev det... Det blev silltallrik och... Sjömansbiff, det var gott. Men framförallt var det naturligtvis tråkigt att mamma hade dött. Jag beklagar. Jag var här igår faktiskt. Ja, ja, jag fyllde år. Varsågod. Så, varsågod. Ja, du behöver inte ge Yngve en matsedel. Han kan ju ändå inte läsa. Ja, nej, jag tror jag tar sjömansbiff igen, ja, faktiskt. Det är lite gott. Var ser ni det någonstans? Det står väl här någonstans. Jag tittar inte så noga. Det. Annars kan de säkert ordna fram det. Men det tar jag också. Om du är rädd kan du få krama mig. Jag är nämligen inte rädd för åskan. Jag är inte rädd för något. Det är inte jag heller. Massor av människor dör av blixten varje år. Flera hundra. Det är fruktansvärt ont, säger de som har överlevt. Man smälter av värme liksom. Fruktansvärt ont gör det tydligen. Sen finns det sådana som klivs i två delar av blixten. Det gör också ont. Om man inte dugg säkrare för att man är inomhus, ska du veta. Du är ju rädd. Ja, lite. Kom då. Jag är absolut inte rädd, förstår du. Thank you.
har de där två hittat, va? Ja, fråga inte mig. Jag serverar vilken idiot som helst, bara de betalar. Ja, det tycker jag var en mycket bra sammanfattning, fröken Svanström. Får jag lov? Nej, men det går väl inte. Det är ju inte dans ikväll. Men det blir det om vi börjar dansa, eller hur? De lugnar sig lite innan de skämmer ut sig fullständigt. Vi sitter ju för fan och äter här. Va? Det är som vanligt. Ingen aning alls. Ursäkta, det är ingen dans ikväll. Nej, vi hörde det. Men vi är i störvlingen. Jo, ni stör matgästerna. Sven och hans sällskap vill ha lite lugn och ro när de äter. Då tycker jag att ni kan ta och hälsa Sven och hans sällskap att de kan ta och titta åt ett annat håll. Eller möjligen kan herrarna gå hem och lägga sig. Han hälsar att han tycker att ni ska gå hem och lägga er. Sluta spela. Omedelbart. Sorry. I don't understand. Är det någon som förstår vad svartingen säger? Det är för fan svenska. Här bestämmer vi. Åk tillbaka hem till djungeln om det inte passar. Och du, kasta ut likskändan där. Annars gör jag det själv. Så här uppför man sig inte. Ta den där dödgrävan härifrån nu. Innan vi fullständigt tappar aptiten här. Ja, det är ingenting att bry sig om. Han, en del blir så där när de vet att de ska dö. Han vet inte vad han pratar om. Ska han dö? Ja, han har varit hos mig och diskuterat sin begravning. Han har lungkräft. Nej, nej, nej. Stopp där. Vänta för fan. Du ska ju spela piano här. Play, piano. Du kan... I don't understand one word you say. But I know what you're thinking. All of you. I play no more. I take the next train out of here. Goodbye. Nej, men vänta lite nu. Du ska ju sälja dig vid honom. Jag hittade också en sån där i min ficka. Asså? Du talade aldrig om barnen. Nej. Det var väl därför vi sågs? Eller var det något annat? Ja, nej, nej. Det var bara det. Jag glömde att föra det på tal bara eftersom jag tyckte att vi hade så trevligt. Ni läser inte så bra. Jag skulle kunna lära er. Det går nog fortare om jag går hem. Godnatt, Johansson, och tack för ikväll. Lite rädd när det åskar bara. Alltså. Sen är det så här att jag tycker inte att ni ska...
Jag har 2 sängar här uppe för att ni ska använda dem och sova i varsin säng. Ni är alldeles för unga för att hålla på och klänga på varandra. Det är inte bra för er. Utan det... Ja, när ni blir äldre så kan ni hålla på och kramas och så. Men jag tycker att ni ska vara barn så länge ni kan. Och då har man varsin säng helt enkelt. Så att det, dessutom kan det uppstå problem om ni kommer varandra för nära. Så, ja, ni blir tvungna att skiljas åt här om några veckor. Och då är det inte bra att ni har för mycket känslomässiga band till varandra. Så är det. Och ni får klara er själva en stund idag. Jag har ett möte jag måste gå på. Begravas. Bra. Begraven. Jättebra. Hej mamma. Tänk att bara träffa döda människor hela dagarna. Men det är kanske så Johansson vill ha det. Det är ju ingen som säger emot honom då. Förlåt? Men det är heller ingen som bryr sig om honom. Vi lyckades inte få ihop Johansson med Svanström. De kanske vill vara ensamma. Annika tänker inte åka tillbaka till sina fosterföräldrar när sommaren är slut. Vi kanske skulle kunna ha en alldeles egen familj. Men det går nog inte. Jag kan inte försörja henne och samtidigt gå i skolan. Puss och kram. Din son Mårten. Ska vi tävla? Du! Min pappa ska ligga i sån här snart. Jag vinner över er. Låt honom vinna. Hans arm är stukad, men pojken mår förhållandevis bra. Jag köpte med lite karameller här. Tack. Nej. Karameller äter man inte för att det går ofta inte. Det äter man när man har förtjänat det. Den där backen är inte att leka med inte. Den är alldeles för brant för att hålla på med. Jag kan inte utmana ödet i onödan inte. Eller sätta naturlagarna på spel. Ni straffar sig så gott som alltid det. Nu har ni haft tur. För hade ni gjort det där när jag var barn, då hade ni åkt på en ordentlig omgång. Ni har haft riktigt tur, men ni har inte sån tur så ni slipper någon undervisning inte. Det är därför jag har tagit med mig fröken Svanström här. Ja, tog med några serietidningar om ni får tråkigt. Tack. Är det ont? Lite. Ja, lite här också. Det är mina favorittidningar. Hej då. Hej då. Vi kanske ska ta strunt i det här, va? Med undervisningen. Ja, jo, kanske det. Ja, då sköter ni nu så kommer jag eller... Ja, jag kommer tillbaka imorgon. Ni är kära, va? Ja, så där säger man inte. Vi umgås för att ni ställer till en massa problem bara. Inte för någonting annat, inte. Krya på er då. Det är ju hemskt vilken fantasi de har barnen. Det är nästan obehagligt. Jag tycker det är härligt med fantasi, ja. Ja, jo, absolut. Fantasi kan ju vara underbart ibland. Ja, även jag brukar tillåta mig att sväva ut i lite fantasier ibland.
Igår drömde jag till exempel att det kom en stor röd boll inrullande på tomten. Det kändes ju väldigt overkligt. Ja, drömmar kan vara konstiga. Jo, fröken Svanström, det är så här att jag råkar ha två kalvfiléer liggande hemma som borde ätas upp innan de förfars. Så jag tänkte jag skulle fråga om fröken Svanström eventuellt vore intresserad av att smaka på den ena filén. Gärna. Hemma hos er då? Ja, jo. Det är ju där kalvfiléerna finns. Så att det blir väl mest praktiskt så. Ja, det blir ju inget märkvärdigt då, utan ni ska känna er välkommen, men det blir inget märkvärdigt utan det får bli lite improviserat. Välkommen. Tack. Stig på. Varsågod. Tack. Ja, kanske vi kan byta buketter då. Ja, jo det. Har ni klippt er? De har ingen tv-apparat här heller. Kommer de missa finalen på söndag? Ingen verkar bry sig om VM här. Vad synd att du inte bor i Uppsala. Jag kan flytta dit när jag blir stor. Det ska jag göra. När du blir stor så har du glömt bort det här. Varför tror du det? Därför att ingen håller vad de lovar. Synd att du inte bor i Stockholm. Vad vi kan göra för att inte glömma bort varandra. Vi kan göra som Jacques, pianisten. Tatuera oss. Luktar det nymålat här? Jo, ja, det var inte så länge sedan jag målade om det. Det verkar som det aldrig vill torka riktigt. Vi är uppvuxen i det här huset då? Jo. Får jag fråga, varför tar ni emot sommarbarn? Det är ju inte det att det ligger massa pengar i det som alla tycks vilja tro, utan jag tycker att det är trevligt med lite sällskap. Och kan man dessutom få hjälpa till att få ordning på missuppfostrade ungar så skadar ju inte det. Det blev ju inga egna barn tyvärr. Nej, inte för mig heller. Ja, oj förlåt. Kaffe. Varsågod. Tack. Ja, ni är inte här från trakten, fröken Svanström. Nej, jag har bott här i ett år nu. Det får räcka, tror jag. Jaså? Hur menar ni då? Ni tänker väl inte flytta? Det här som är så bra. Nej, det är det faktiskt inte. Det står still här. Jaha, det tycker jag inte. Det här är ju en klassisk idyll. Det är ju inte bättre än någon annanstans. Det beror på vad ni jämför med. Ja, jag vet inte. Jag har ju hört en hel del på radion om hur det är både här och var det. Ja, igår till exempel hörde jag att det brann i Borås. Det är ju inte bra. Ja, men hellre att det brinner än att det inte händer någonting alls. Jag trivs inte här. Inte? Ja, fast det är ju trevligt att ha träffat er. Nej, nu blir det Melodiradio. Får jag lov? Det som låter, det kallas för dödsångest. Man låter sig den när man ångrar en massa saker i livet och inte vill dö för man rättar till det som blir fel. Jo, fast han är ju säkert över 40 och levt ganska länge. Vatten. Min mamma blev bara 27. Tänk att ha levt så länge.
och inte ens har någon kompis som kommer hälsa på en. Ska vi ha någon sällskap? Nej, hon vill säkert vara ensam. Min mamma ville det när hon skulle dö. Hjälp mig. Hjälp. Jag fick inte ens träffa henne. Kom. Jag är så rädd. Och då, vi tänkte att ni kanske kände er lite ensam. Ska vi läsa tidningen för er? Stoppa Harald. Han ska inte behöva se sin far så här. Hoppas Gud får kräftas. Han får känna hur det känns. Han blev inget stort i det här livet. Nästa gång. Allt är mitt fel. Jag skulle inte lagt hatburken i hans ficka. Jag tror inte det skulle fungera på riktigt. Jag bara hittar på allt. Jag skulle vilja gifta mig med er, Ulla. Vad säger ni? Jag förstår om det kan... Om det känns lite plötsligt, men jag har faktiskt kalkylerat på det här väldigt noga. Och jag tror att vi skulle utgöra ett mycket bra par, ni och jag, som gifta. Men vad menar ni? Vi känner ju inte varandra. Jag kan ju inte gifta mig med någon jag inte känner. Ja, men vi får lära känna varandra. Jag menar, jag har gått om tid och... Har ni mycket för er? Gifta mig med någon som kan få barn istället. Jag är för gammal för det. Aj! Hej mamma. Jag kommer nog inte ha tid att skriva till dig så ofta längre. Men jag har en fantastisk sak att berätta. Härmed meddelar jag att din son har förlovat sig. Hoppas du blir stolt över mig och min fästmö. Puss och kram, din älskade son Mårten. Du har en egen säng att ligga i. Där lägger vi ut i korridoren. Nej, snälla. Vi kör i varandra. Jag bryr inte om henne. Hon är säkert bara avundsjuk för att vi kör. Hon skulle nog också vilja vara det. Och när vi står här samlade för att se en ny människa upptagas i Guds varma och värnande famn, så känner vi... Jaså, ja. Ursäkta. Ja, förlåt mig, jag trodde... Är du inte klok, Yngve? Vi sa klockan 2. 2. Jag förstår henne. Varför skulle hon vilja ha någon sån som mig? Kan du ta bort den här nu? Jag gör på dig. Du kan få stanna här i natt. Så tar vi hand om dig. Nej. Gå. Gå! Ni kan dra åt helvete. Hon är lika död vad ni än säger. Hur är det?
Sluta fråga dumma saker. Jag vill inte bli någon jävla fosterbarn. Harald, när min mamma dog trodde jag aldrig jag skulle bli glad igen. Men det blev jag. Jag vill inte ha några nya föräldrar. Jag är vuxen nu. Då behöver man inga nya föräldrar. Det ordnar sig. Nej, det gör det inte. Släpp! Förlåt. Kommer det här vara flera tusen? Jag har redan fått en tv förskott av pappa. Han var förbannat framgångsrik. Jo, nu är det så här att... Jag har fått rapporter om att ni har blivit misskötta. Det har vi inte alls det. Jo, men nu är det så att ni har dåligt inflytande på varandra. Så det bästa för er är att vi skickar hem er. Vi har inte dåligt inflytande eller vad det nu heter. Yngve var på stadshotellet för några dagar sedan och lämnade er ensamma, stämmer det? Nej, verkligen inte. Vi satt hemma och spelade kort. Har ni fått ordentlig mat hos Yngve? Ja, det har vi. Fläsk. Han är den bästa vuxna vi någonsin har träffat. Och det är jättegott fläsk. Ja, men nu är det så att jag ska informera personalen här så de skickar hem er med första bussen imorgon. Lycka till. Men så här kan de ju inte göra. Ja, jag är ledsen men nu är det han som bestämmer. Våra myndigheter är det inte lönt att börja bråka med inte. Då blir man kriminell och sådana sitter i fängelse. Jag vill bara att ni ska veta att jag tycker att ni är de bästa sommarbarn jag någonsin har haft. Men ni ska inte tro att ni är någonting för det inte. Jag kommer få stryk när jag kommer hem. Pelle. Nej. Äpple. Men ni kan inte bara gissa. Det är ingen idé att hålla på och ödsla massa tid på mig med det här. Jag börjar nästan tro att jag är dum i huvudet ändå. Ja. Jag vill inte gifta mig med en analfabet. Jag kan alla bokstäver men jag vet ju aldrig vilken ordning de ska komma. Jag menar, det är ju hopplöst. Ni friade till mig i förrgår. Och jag svarar ja nu. Jaha. Ja. Tack snäll. Oj. Ja, ursäkta, vi vet att det inte är besökstid just nu, men eftersom blivande fru Johansson och jag här tänkte gifta oss så skulle vi hemskt gärna vilja berätta det för Mårten. Det här, polisen letar efter. Nu får du fan i mig vara nog. Nu måste du hjälpa oss, mamma. Hela världen är emot oss, känns det som. Om jag inte får vara tillsammans med Annika så vet jag inte om jag vill leva längre. Och finns det möjlighet får du gärna skicka ner någon från himlen som kan rädda ut det här. De ska aldrig få skilja på oss.
Jävla skitvärd. Puss och kram. Din son Mårten. Där har vi något. Nej. Nej. Det är KG som rastar hunden bara. Det är ganska likt barnen faktiskt. Titta själv. Där är Karlavagnen. Mäktigt. Jodå. I Amerika var det en bonde som blev kidnappad av rymdmänniskor en gång. Tror ni på sånt? Nej, absolut inte. Jag hörde det på radion. Han kom tillbaka ett år senare och berättade att han hade varit på den där planeten med de där rymdmänniskorna. Ja, det var väldigt. Ja. Det var en väldigt bra planet, sa han. Man fick lära sig att läsa och skriva genom att äta en liten tablett bara. Det behöver ju inte vara sant bara för att de sa det på radion inte. Jag menar, jag tror inte på det. Det är sånt larv. Ulla, öppna dörren. Jag har ingen körkort! Får sova hos Harald. Hon går ensam nu. Det där är Belly. Lyckost Harald som har tv-apparat. Och ingen pappa. Ska jag knacka på? Det är en sån där som vill bestämma över andra. Stackars Harald. Det spränger armen. Ska du göra det? Det är viktigt att du dricker. Lyft på huvudet så får du en huvudkudde. Tack. Det viktigaste är att du ligger bekvämt. Jag klarar mig alltid. Men vad gör vi nu då? Sover. Och imorgon fortsätter vi västerut. Till Borås eller någonting. Eller Amerika. Ja, Borås låter bra. Dina sommarbarn är på fabrikstaket. Öppna nu, unga! Öppna luckan! Öppna nu! Öppna! De är där uppe på taket och har blockerat takluckan. Mårten! Annika! Det är jag! Eller det är vi, menar jag! Du sa att du tyckte om oss! Du som alla andra bara ljuger hela tiden. Vi såg när du var ute och letade efter oss med bilen. Men det var ju för att vi var oroliga för er. Vi letade efter er för att vi skulle berätta en sak. Vadå? Att jag ska gifta mig med fruken Svanström. Ja, det är bra. Kom ner nu. Han ljuger bara för att vi ska komma ner. Jag tror han talar sanning. Han sa att vi var de bästa sommarbarn han någonsin haft. Borten! Annika, kom ner med nu så får vi prata om det här i lugn och ro. Då ska vi lösa det här till allas bästa. Varför ska de förgifta som inte vi får vara tillsammans? Ja, hörrni, jag förstår hur ni känner er, men vi måste prata om det här. Vad ska han göra? Han ska slå sönder luckan så att vi får slut på det här tramset. Om man gör det så hoppar vi! Gör vi? Det gör vi väl inte? Jag vet inte. Kan man inte ringa i flyglarmet? Skrämma dem lite. Tutan sitter ju på taket. Men vad skulle det tjäna till? Var snäll och gå undan härifrån. Du stör förhandlingarna här.
Jag är lite rädd, Annika. Jag är inte rädd. Det har aldrig varit. Yngve, du känner ju barnen. Fråga dem vad de vill med det här. Mårten! Annika, vad har ni för krav? Jaha, det kommer. Mårten! Vad har vi för krav? Jag vet inte. Vad tycker du? Ja, vi kan ta frilid till Borås. Är det inte bättre om vi bor kvar hos Johansson? Han kanske kan adoptera oss. Vi vill bli adopterade av dig och fröken Svanström. Men så kan vi inte göra. Nu får ni sluta upp med det här. Vi räknar till 10. 1, 2, 3. Gör inget dumt. Det här kan vi ordna. Yngve och jag vill att ni blir våra barn. Vänta lite nu. Ni kan inte ta beslut om något sånt. 4. Det avgör myndigheterna. Gå upp och slå sönder takluckan. 5. Nej, du går inte in där. 6. De tänker väl inte hoppa? Jo. 7. 8. Oss. Ja. Får du följa med här? Hon ska till Uppsala. Han ska till Stockholm i varsin bil nu. Vänta. Vad menar du med det här? Vad är det frågan om här? Du lovar dem? Ja, vad skulle jag göra? De där små kan ju inte begripa sitt eget bästa. Vi kan ju inte vika oss för utpressning, Yngve. Ta dem nu. Kom med här. Mårten. Mårten och Annika, ni ska inte vara för ledsna. Ni kommer att komma över varandra. Nej, det gör vi inte. Jo då, det gör ni visst. Man ska inte ha för höga förväntningar på livet, inte då blir man bara besviken. Jag älskar dig. Mina barn var i fred fortsättningen. Ja, men helg! Gud då! Far åt helvete med, kom in! Tror du att det bästa? Ja, nej, har jag aldrig tyckt om din jävel. Jag ska begrava den levande. Far åt helvete med dig! Find you sweet dreams.
that leave all worries behind you. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream.